I torsdags började vår lektion på biblioteket. Det var en regnig dag. Biblioteket ligger i centrum. Vi samlades där. Det var många elever. Bibliotekarien Anders. Bibliotekskort. Det är mest översatt till andra språk. 100 år sedan. Han hette August Strindberg. Hon hette Selma Lagerlöf. Anders visade runt. Låna. Lånekort. Och det är en neråt, så stoppar man den där. Och se om jag lyckas. Och sen kan man välja att man vill ha ett kvitto, receipt. Så, och så tar man sitt kort. Och så får man kvittot där. Och boken är lånad. Och klar. Ja. Och då lägger man boken så där på det hållet. Och så blir boken återlämnad. Vill jag ha ett kvitto så kan jag trycka där också. Så får jag. Och kvitto på det. Barn och ungdomar. På den andra snurran. Barn och ungdomar. Lättläst. Här står alltså lättlästa böcker. Böcker som är böcker. På svenska. Ja, böcker. Men som är på lätt svenska som andra språk. När alltså inte svenska är ens modersmål. Det kanske är arabiska. Här finns till exempel en bok som heter Svensk grammatik på turkiska. Mm. Och den finns på alla möjliga olika språk. Också. Jag hörde någon säga ordet barn. Mm. Alldeles riktigt. Vi är på barnavdelningen på biblioteket. Och här finns böcker för barn i olika åldrar. Det är små paket. Mm. Och då är det både. När det finns både och. Ja. Samma bok finns både på svenska arabiska. Och arabiska. Mm. Mm. Bu och bä i städtagen. Mm. Mm. Och de paketen står här och man ser på flaggorna vilket språk som det är i de olika paketen. Det kan vara väldigt bra. Mm. Det kan fixa sen. Sen gick vi ner. Där fanns det böcker för vuxna. Vi är på vuxenavdelningen där det är skönlitteratur. Skönlitteraturberättelser. Romaner, noveller, teaterpjäser, dikter, poesi. Och så finns det sånt här. CD-böcker. Mm. Alltså böcker som är inlästa böcker. Så istället för att läsa Flauberts Madame Bovary så lyssnar man på någon som har läst in den. Och sen kan man ju låna den vanliga boken samtidigt. Böcker på olika språk. Ja. Här kan man kopiera. Ja, studera här. Ja. Studier. Och här kan man studera i lugn och ro. Så, nu är vi här uppe i studierummet, datarummet. Och den här bilden heter på lätt svenska. Akbar. Ja, svenska nyheter. Och så finns det en som heter Nyhetstidningen på lätt svenska. Som också är väldigt bra när man tränar sig på språket. Kafeterian. Och till slut gjorde Anders reklam för kulturdagen i Strängnäs. Så det var faktiskt en regnig, grå, men mycket intressant och givande dag på biblioteket.